Ah, mi is kott? Hitta en sniper post här så jag drar upp på den. Den visar någonting här. En stjärna här. Va? Jag vet inte. Jag gick... Va? Va? Vad fan eller? Va? Jag fattar ingenting. Nej, vi hann inte ens göra någonting. Jag ska utröka först. Ja, det gör jag också. Ja, baby.
Hallå. Jenny. Nu har rödat mig. Så. Ska se, är du redo? Ja, jag är redo. Då kör vi då. Så bra. Vi kör sniper elite. Vad bra. Det är kul. Det är grymt kul är det. Vad är det då? What? What the fuck? Varför har inte jag det spelat för, Simon? Jag vet inte. Simon! Det är rea på Steam på den nu i alla fall på... Nej, inte nu längre. Det är inte rea på Steam längre på den. Men va? Måste vi göra om hela skiten? Nej! What the fuck är det? Nej. Jo. Får jag starta om då? Jävla kuk. Ja, vi som har kommit så långt också. Nej, du skulle ha fan köpt det här, Hampus. Fy fan. Varför kan du inte köpa det nu för då? Nu också. Vad kostar det då? Vet inte. 450 spänn. Va? Ja. Jag gav 90 kronor för det. Ja, man gör inte. Tägar folks första. Officer, han... Så... Kollar du med kikare nu eller? Ja. Ja. Bara tägar folk. Vi kör på näst svåraste. Om jag inte missar jag. Hashtag kill. Ja, Simon slaktar. Jag gör ingenting egentligen. Jag försöker hålla mig borta från Johnny för han... han failar hela tiden. Åh, käft är jag inte. Amen. Ja, men rest upp då officer, för jag, nu vill jag assassinata dig. Åh, fin rumpa han hade. Assassination, isolated, fan bra jag är! Jaha, nu spanar jag in rövare, ja. Oh yeah! Ah! Jag kan kolla om det är fortfarande är rea på skiten, Hampus. Vad heter den då? Sniper Elite. Du har trean och tvåan, båda kan köra co-op och multiplayer på. Så det är bara att välja något av dem. Ettan är rea på, men trean kostar 45. Tvåan då? 27. Kollar ifall han droppar något. Nej.
Okej. Okay. Så är det planen här. Planen kommer nu. Nu är han. Fan vad mycket XP man får när man dödar, alltså när man har taggat allting. Ja, grymt kul är det. Fuck yeah! If I wait, I can mask my shots here. Okej. Okay. Vart är han som brukar gå vid bergen? Har du dött dem vid bergen? Har du dött dem vid bergen? Alltså officern och det? Ja, officern är död. Okej. Okay. Då borde du fått jävligt mycket XP nu, va? Kom igen. Flytt på dig, gå då! Kom flygplanet? Det är precis framför mig här, jag kan inte göra så mycket. Jag måste försöka ta honom här då. Nej, jag tar honom. Nej, men vad fan gör du? Tog honom. Jag hade kunnat göra en stealth kill där. Det var bra. Det är roligt ändå att vi kör på sån hög svårighetsgrad. Och klarar det rätt så bra ändå.